Giacomo Meyerbeer var en, han var född 1791 i en rik judisk familj, och han blev stor kompositör av operor. Och Hugenotterna hade sin premiär på Parisoperan 1836 och väckte en våldsam succé. Det är en så kallad grand opera med många akter. Det kräver 7 sångare av världsklass för att genomföra. Och den genomfördes gång efter gång efter gång, och vid sekelskiftet 1900 så hade Parisoperan gett Hugenotterna över 1000 gånger. Det verkar lite förmätet att spela ett popperi på pianola av detta storverk, men här kommer det. Thank you.
Nog var det pampigt.